Lekte du ofta som barn? Jag ställer en fråga, hörde du inte det? Det är ohyggligt att inte svara på främlingar när de ställer en fråga. Jag älskade att leka som barn. Vi lekte alltid den här leken, vad heter den nu igen? När ett barn är varg och resten är lamm. Jag fick alltid vara lamm. Jag hatade att vara lamm. Nu är det min tur att vara vargen! Vet du varför du är här? Det är klart du inte vet det. Vet jag varför du är här? Möjligt, men vad spelar det för roll? Du är ju här, eller hur? Och vad fan ska du göra åt saken? Man skulle kunna tänka dig lite fusk att du sitter här fastbunden i en stol och jag står här och kan göra vad jag vill med dig. Jag hatar egentligen fusk. När jag var liten hatade jag fuskare. De förstör hela syftet med att leka lekar och spela spel. Vad är det för kul om man fuskar? Pistolet till exempel. Kolla på mig när jag pratar med dig! Pistolet till exempel. Det är fusk. Så enkelt att döna någon. Eller ja, det är väl relativt. Det är en pistolfight, det är väl skottsäker västfusk. Men ja, du förstår vad jag menar. Det är dags att sova nu igen. Dags att sova. Så björnen sover. Jag älskar att leka som barn. Vi leker alltid den här leken och hoppar ner. Alla barn är barn. Man landar i ett kvart. God morgon, gumman. God morgon. Hur är läget? Bra. När börjar du? 9. Då tar du tunnelbanan som går 9:15. Ja. Okej. Har du mycket plugg? Svenska läxa. Jag gör den ikväll. Gör du den då också? Ja. Bra. Du behöver ingen hjälp? Nej. Du förresten, vi ska till mormor på fredag och käka middag. Hur är läget egentligen, gumman? Jag vet inte, alltså. Det är bra. Men jag märker att det är någonting. Jag drömde en mardröm. Just det. Vad drömde du? Jag var i någon fabrik någonstans. Den var jättemörk och helt förstörd. En massa killar byta masker. Ja. Det låter jätteobehagligt. Vad hände sen då? Någon blev skjuten och det var en kille som höll på att prata med mig. Jag vet, de var ju bara jätteobehagliga. Det var ju bara en dröm, eller hur? Ja. Men det kändes så jävla verkligt. Alltså, jag kommer ihåg precis hur kallt det var och hur äckligt det var i den där fabriken. Och den här killen som var där, han tog sina fingrar på mitt ansikte och jag kan fortfarande känna värmen från dem. Det är som att jag vet inte om det är verkligt eller inte. Hallå, lyssnar du ens? Ja, jag lyssnar.